Jag är Ian Vaktmeister. Det är jag som skrivit ankdammen. Jag kunde inte låta bli. Ankarna behövde en egen, osensurerad bok, tyckte jag. När vi skulle göra en kassettbok var förstås den stora frågan, vem skulle läsa in boken? Om jag får välja skådespelare, och det fick jag i det här fallet, så finns det bara en. Den infernaliske och intensive Ernst-Hugo Järegård. Vi skrattade mycket under inspelningen. När Ernst-Hugo hade läst ett par kapitel frågade han mig, käre bror, var det så du hade tänkt dig? Nej, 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 du får inte säga att du tycker det är bra. Bara för att du vill jag ska höra det. Tycker du verkligen att det skulle låta så här? Nej, sa jag, det hade jag inte trott. Jag tycker du låter bättre. Jag tycker det är precis så här det ska låta. Varsågod, mina vänner. Ernst-Hugo Järegård. Ankdammen. Ankorna i vattnet sam. Ubåt fanns i deras damm. Det var en gång en ankdamm. Ibland rörde det sig i dammen ankorna. En del kvackade därvid monotont i små grupper. De tillhörde ankornas riksdag. En del blåste upp sig. Det var ankdirektörer, ombudsmän och skattepoliser. En del burrade upp sig allt vad de orkade. De var ordförande i ANK, SAM, ankornas hyresgästförening och SSU. En del sam bara runt i cirklar. Var de ankdammens joggare? Nej, men byråkrater, journalister i ledband, mordutredare, försvarsministrar och sådana. Men de flesta låg stilla vid den mörka stranden, delvis dolda av strandgräs och vass. Det var ankfolket, det tysta, som kvackade försiktigt vart tredje år. De var lika rädda som feta. De levde lika tyst som svart. De viskade till varann. Nej, jag säger ingenting. Så har jag ingenting sagt. En sakta bris förde ankorna åt öster. En del märkte ingenting. Resten påpekade att de inte alls rörde sig åt öster. Vid den östra stranden satt en stor, ful björn. Han var blöt i pälsen, hade snorkel. Han tyckte ankorna var tja, ankor. Ankorna hade själva byggt sin damm. De hade haft god hjälp av naturen som försett dem med vatten och bröd. Dammen låg inbäddad i lummig grönska. Det stormade aldrig, åskade sällan. Och att det regnade ibland var egentligen bara skönt. Men det kunde ju bli väldigt kallt på vintrarna. Och då var det inte lätt att vara anka. Om man inte hade energi att värma sig med. Det hade ankorna för ett par år till. Sen behövdes ingen energi, hade ankornas ledare bestämt. Ankorna hade den bästa ankdammen i världen. Ja, det fanns ju en värld också, även om ankorna inte brydde sig så mycket om den. Förr i världen fanns det bara en massa figurer som hade fel och gjorde fel. I världen fanns antagligen också fiender, men det trodde ankorna inte så mycket på. Man skyddade sig mot fiender genom att kvacka. Vi är ju neutrala. Då och då, vi är ju neutrala. Ankornas försvar, det var ingen hemlighet. Om alla kände till försvaret skulle väl ingen bråka, tänkte ankregeringen. Så det var inte lätt att vara spion i ankdammen, för det fanns ju inga hemligheter att ta reda på. Ankfolket själva visste förstås inte så mycket, men de hade fått veta att de inte skulle veta så mycket. Andra visste ju vad som var ankfolkets bästa. Det viktiga för ankfolket var att vara solidariska mot ankdammen. Ankfolket var världens mest solidariska folk.
Och i ankdammen fanns också grodor, ormar, yngel, smetiga insekter, maskar, blodiglar och fula fiskar. Men vattnet var grumligt, så ankorna, de låtsades inte om allt det där. Ibland dödades en och annan anka, men eftersom majoriteten överlevde så var det inget verkligt problem. Ankdammen var nämligen en demokrati, till och med en social demokrati, vilket är ett praktiskt system där bara majoriteten räknas och där majoritetens ombud bestämmer allt. Som en anka sa: någon jävla ordning måste det vara i den här dammen. Och det tyckte de andra ankorna lät bra. De var naiva. Men vad kan man begära av en anka? Men dumma, det var de då rakt inte, tvärtom. Så sa de ofta: nej, man får inte vara dum. När de lurar varann. Sverige är känt för sina vackra flickor. Men vart tar alla vackra flickor vägen? I detta skakande kapitel skildras ett av dessa kvinnoöden. Ett öde värre än döden, tycker somliga. En flicka som hette Eva. Detta kapitel tillägnas Svenska Angiveriarbetarförbundet. En flicka, vacker som en dag, fick av kommunen ett förslag och blev till sist en ny person som räddades med operation. Det var en gång en flicka som föddes 1950. Hon växte upp i Spånga. Hon gick i flickskolan vid Sveaplan. Hon var sportig, söt och glad. Hon såg ut som en sommarhälsning från Sverige. Solen sken, fåglarna kvittrade. Den ljusnande framtid var hennes. Efter den sista skolavslutningen rullade hon runt med sina vänner i gräset ute på Djurgården. Det var rött vin och gitarrer. Kyckling. Och ungdomlig romantik. Runt omkring Eva rullade andra glada ungdomar. Alla med samma bakgrund. Ingen visste då att 35 av de vackra flickor som fnissade kramades och drack under djurgårdsekarna skulle sluta sina liv som lapplisor. Vår flicka, alltså hon från Spånga, hette Eva. Hon lärde sig skriva maskin, började på kontor. Allt gick bra. Hon var mycket populär, skrev fortare och fortare. För första gången fick hon stifta bekantskap med den solidariska fackföreningsrörelsen. Man talade nämligen om för henne att det inte var särskilt lämpligt att arbeta så där snabbt och så där duktigt. Lagom är bäst, du vet, sa fru Andersson. Sifs klippa på kontoret. Ja, lilla Eva, hon ruskade först på axlarna, men började så småningom förstå att det var så här det skulle gå till. Man ska inte göra sitt bästa. Man ska vara solidarisk mot dem som inte vill göra sitt bästa. Samhället bestämde och satte mönstret. Samhället var inte det samhälle Eva var van vid. Samhället var några så kallade rörelser, kännetecknade av att de stod stilla, och så förstås socialdemokratiska staten. Eva växte vidare i samhället. Hon växte in i samhället. Hon blev allt mer cynisk, allt mer solidarisk. Efter några år hade Eva gift sig med Sven. Han var byråingenjör, talade mycket om lönegrader. Eva, hon tröttnade på piller. Hon tyckte hon blev för tjock av dem. Därför blev hon med barn, och hon blev tjock av det istället. Först blev det en liten flicka,
flicka. Sen blev det en liten pojke. Sen blev det en liten flicka igen. Fast det var ju inte meningen. Att vara hemma, det var ganska knogigt. Men samhället hade ju sett till att det fanns barndaghem, så nu gällde det bara att få in alla tre ungarna på dagis och låta samhället ta hand om familjen. Själv skulle Eva förverkliga sig. Det hade hon läst att man skulle göra. Några väninnor berättade för henne hur bra betalat man kunde få genom att vara trafikvakt. Ja, men vad är trafikvakt? Jag tycker det låter tråkigt, sa Eva första gången. Ja, lapplisa, du vet. Jaså, lapplisa. Ja, men inte, är det egentligen ett litet konstigt yrke, sa Eva. Vännerna förklarade för henne att det alls inte var ett konstigt yrke. För det första var det solidariskt med samhället. Alla visste ju hur viktigt det var att trafiken skulle flyta. För det andra var det en kommunal anställning, vilket är väldigt säkert. Det har aldrig hänt att någon i kommunal tjänst har blivit uppsagd. Inte ens mord, spioneri eller grova ekonomiska brott kan leda till en så drastisk åtgärd. Alltså trygghet, nu och för alltid. Och så ganska trevliga kamrater, sa vännerna. För nu hade de hört att inga lapplisor skulle behöva gå omkring ensamma. De skulle gå två och två eller tre och tre. Och tänk alltså så många skyltfönster det finns att titta i. Och samtidigt så får du kondis och kommer få en fin figur. Eva tänkte på förslaget. Och hon undrar om folk inte skulle tycka illa om henne när hon gick omkring och satte fast andra. Men som vännerna hade sagt, hon gjorde ju bara sitt jobb. Och det skulle säkert alla andra förstå. Så Eva gick upp till stadens kommunala anställningskontor och fyllde i en ansökan. 3 månader senare var hon anställd, fick genomgå en utbildning i vad som var förbjudet och tillåtet vad gäller parkering av bilar. Och till stor häpnad upptäckte hon att egentligen ingenting var tillåtet utom möjligen att stå ner i garaget och på exakt uppmålade rutor med exakt istoppade pengar. Ja, allt annat det var förbjudet. Och just därför behövdes det så många lapplisor. Och under utbildningens gång frågade Eva om det fanns plats för alla bilar som folk hade i Stockholm. Som svar fick hon en uppmaning att inte tänka så mycket på den saken, utan fast med på upprätthållande av de stadgar som beslutats i demokratisk ordning. Eva undrade för sig själv vad det var för demokratisk ordning som gjorde att man kunde förbjuda folk att parkera bilar på så många ställen att 10 000-tals bilar inte hade någonstans där de fick stå. Borde det inte vara samhället som ska se till att det finns parkeringsplatser? Bilisterna betalar ju skatt och allt möjligt. En kväll satt hon och räknade hur många tillåtna parkeringsplatser det fanns i innerstan Stockholm. Hon fick ihop det till 23 000. Nästa dag på kursen frågade hon sin lärare hur det egentligen gick ihop att det fanns 300 000 bilar och 23 000 parkeringsplatser i innerstan. Ja, där ser du, Eva. Det är just denna vildvuxna bilism som vi måste bekämpa. Hur skulle det se ut om det fick stå bilar överallt? Ja, men är det inte värre om bilarna åker omkring och sprider avgaser? Frågade en ny elev med starkt miljöpatos. Hon hade ännu inte inskolats. Nej, den saken tar vi hand om genom att enkelrikta så många gator att det inte är någon idé att åka alls. Ja, men då skulle ju folk kunna få parkera där eftersom ingen åker där, sa lilla Lisa. Nej, lilla, kära Lisa. Du har verkligen inte förstått vad det här handlar om. Det gäller att förhindra människor att åka bil. Och om du gör det, att förhindra dem att parkera. Det är för då vi kan få en trevlig innerstad. Några dagar senare
uppträdde stadskamreren på en lektionstimme. Han gick igenom stans finanser och sa att det finns väldigt många utgifter för en stad som Stockholm och därför gäller det att skaffa inkomster. Det var något han hade lärt sig när han hörde Gunnar Sträng i tv för 20 år sedan. Visserligen fick man in mycket genom kommunalskatten, sa stadskamreren, men tyvärr har det spritt sig en viss skattetrötthet i landet och det finns allt fler människor som inte förstår varför en kommun ska ta över 30% av deras inkomst för att sköta om några självklara saker i den kommunala servicen. Så eftersom vi måste ha en stor organisationsapparat för att styra de invecklade relationerna mellan, inom det kommunala nätverket, sa stadskamrén med ett invant leende, så behöver vi givetvis människor i alla de här organisationsrutorna. Det förstår ju var och en, till och med en moderat, sa han och skrattade insmickrande i förvissningen om att mycket få moderata kvinnor skulle söka sig till den här utbildningen. Varje år stiger lönerna, fortsatte han, och kravet på vår storkommun blir allt större. Det är då en glädje för mig att informera er om att en av de få verksamheter som vi bedriver med påtaglig lönsamhet är just den som ni ska sysselsättas ut i. Jag kan belysa det här med ett litet enkelt räkneexempel. Låt oss anta att det finns 4000 felparkerade bilar enbart i innerstan vid varje tillfälle och att vi har sån effektivitet i arbetet. Lycka till, flickor. Att vi hinner bötfälla minst 5 stycken på varje felparkeringsställe. Då är vi uppe i 20 000 felparkeringsanmälningar varenda dag. Vidare antar vi att förseelserna i genomsnitt betingar 250 kronor. Det lägsta beloppet är ju tyvärr så lågt som 175 kronor. Men det ska vi snart ändra på, hoppas jag. Och det är högsta i allmänhet 500 kronor. Ja, även det tror jag vi ska kunna få upp. Men allt nog. Låt oss anta 250 kronor i snitt. 20 000 gånger 250 kronor. Det är lika med 5 miljoner kronor om dagen. Inte heller intäkterna får man in utan kostnader. Nej, fortsatte stadskamrén. För sitt inre såg han Gunnar Strängs myndiga utläggningar i Sveriges Television, för vilka den blev prisad som en av landets största pedagoger. Ja, en pedagogik som minsann borde duga även åt blivande lapplysor, tänkte han. Och kostnaderna, ja, det är ni det, flickor. Ni kanske inte tror att det kan bli så mycket, men det blir det faktiskt. De största intäkterna kan man nämligen få på övertid, vilket bör ligga i ett intresse. På nätterna, på gatorna. Alltså när gatorna ska städas och parkeringsförbud råder zonvis, då har vi tusentals absolut säkra böter att inhämta. För er betyder det tredubbel lön, ja, på grund av obekväm arbetstid. Sen har vi söndagar. Jag behöver bara säga familjesöndag på Skansen. Så förstår ni vad det finns att hämta? Även det är ju obekväm arbetstid, men det går ändå ihop för oss och stärker dessutom er kassa. Alla blir glada och nöjda med råd, sa stadskamrén, som för länge sedan hade glömt att det fanns andra människor än politiker, lapplisor och kommunaltjänstemän. Sanningen är den, till han, att ni kan tjäna väldigt mycket. Han såg hur intresset ökade i klassen. Ja, den som verkligen vill ligga i och ställa upp på obekväm arbetstid kan i varje fall tjäna 150 000
1 000 kronor om året, ja. Alla av er kanske inte har tid med det, utan det tar lite lugnare och kanske därför kan räkna med genomsnittlig 120 000 kronor. Går vi så till räkneexemplet med 5 miljoner kronor om dagen i intäkt, kommer vi fram till 5 gånger 365 dagar. I det här sammanhangen är varenda dag på året lika värdefull. Så han unikade. Det blir alltså då 1825 miljoner kronor per år som intäkt. Så jag vill titta på kostnaderna här igen. 120 000 kronor kostar ni. Men det är ju bara det ni ser. Sen tillkommer socialbidragen, ett annat som samhället behöver och som arbetsgivarna så gärna betalar in. Det är ungefär 50% till. Så ni kostar faktiskt 180 000 kronor, flickor. Men det är det säkert värt om ni tänker på allt vad ni får för de här pengarna, eller hur? Flickorna såg lite förbryllade ut. En del skrev förstrött: lilla Eva räknade. Alltså, om vi delar 1825 miljoner med 180 000 ser vi att det vi, så att säga, skulle ha råd med 10 000 lapplisor och ändå skulle verksamheten gå ihop. Nu är det ju inte så enkelt att vi bara måste tänka på de kostnader som följer med intäkterna, utan också ta upp de kostnader som följer med kostnaderna. Alltså, här tyckte statskamrerien att han kommit på ett grepp som skulle ha imponerat till och med på Gunnar Sträng. Det gäller förstås alla de administrationskostnader vi har för att sköta om de bötesanmälningar som ni presterar. Nu är det ju så att kommunaltjänstemannaförbundet är en stark facklig organisation, och vid olika förhandlingar, inte minst MBL sådana, har vi enats om att det behövs en alltså kommunaltjänsteman per trafikvakt. Ja, det kan låta mycket ur er synvinkel. Men då har ni inte tänkt på hur mycket papper som ska hanteras och hur noga arbetet måste bedrivas. Vi har alltså rum för 5 000 lapplisor och 5 000 med felparkeringar administrativt sysselsatta tjänstemän. Där var det, ja. Lilla Eva, hon räknade vid sin bänk. Hon tänkte tyst för sig själv. Hon sa ingenting, för hon hade nu blivit solidarisk. Men hon tänkte ungefär så här: men hur kan det behövas en gubbe per lapplisa? Vi ska ju ändå gå mellan bilarna, och så tätt står det väl ändå inte. Och sen ska vi skriva, sätta fast lappen och gå vidare. Och gubben på kontoret, han bara sitter ju där. Ja, men kan det verkligen stämma, tänkte hon. Därmed hade hon sig själv ovetande bevisat att hon var såväl politiskt som fackligt otroligt naiv. Statskamrin, han hade nu varvat upp sig, och man kunde se på hans ansiktsfärg, som hade gått från svagt grå till något starkare grön, och att han närmade sig klimax. Det intressanta är, sa han nu med tonvikt på varenda stavelse, det intressanta är, ibland ska man upprepa sig, det visste han. Det intressanta är att vi idag endast har 4 000 trafikvakter och alltså 4 000 i administrativ personal. Därmed friställer vi 20% av hela det belopp som vår samhällsdrivande verksamhet inbringar till medborgarnas bästa. 20% av 1825 miljoner är 365 miljoner kronor. Hela detta belopp kommer medborgarna till godo genom minskat skatteuttag. Visserligen minskas inte skatten, nej. Men skatteökningstakten minskar, vilket ju i princip är samma sak, avrundade han. Det sista kunde egentligen ingen av flickorna förstå, men det här var ju så mycket siffror konstigt, så de kunde ändå inte förstå alltihop. Men en sak var klar: det lapplisorna gjorde var ju bra för stan, samhället och, lustigt nog, tydligen även för alla medborgarna. Jag menar, alla de som skulle tjäna 365 miljoner kronor, tänka sig
att de var med och tjänade 1 miljon kronor åt medborgarna i Stockholm varenda dag. Det skulle Eva berätta för sina väninnor. Det var sånt här som kallades motivation, tänkte Eva. Hon blev ju nästan lite religiös och tänkte på vilken nytta hon skulle börja göra för sin nästa. 1 miljon kronor om dagen. Det är i alla fall en väldigt massa pengar. Och snart var ju lilla Eva färdigutbildad. Hon begav sig ut på stan med friskt mod och upptäckte till sin glädje att hon inte ens behövde gå så mycket som hon hade trott. Perifera men samtidigt säkra bötesområden åkte man ju tjänstebil till. Eva och hennes 2 väninnor hade en jättemysig Saab och jäsa omkring. Den var röd. Det var kul, tyckte Eva. Mitt inne i stan var alla tider. Här var ju hur många bilar som helst. Det var bara att skriva och skriva. Och lilla Eva skrev, satte böteslappar. Hon stegade avstånd från gathörn. 10 långa steg är 10 meter. Tänk så många som inte visste hur långt 10 meter är. Det här, det var ett säkert ställe. 2 bilar i varje gathörn. Det var faktiskt 8, tänkte Eva, om man räknar hela hörnet, hela korsningen. Alltså. Åh, så kul! Eva rekommenderar i sin tur väninnor att ta samma jobb. Det här är kul! Och dessutom gör man nytta i samhället. Och det finns hur mycket som helst att göra. Och ni anar inte vad folk är tokiga. De ställer ju sina bilar nästan var som helst. Det är klart att det just inte finns någonstans att ställa dem. Men i alla fall, sa Eva, som nu hade lärt sig att tänka strikt logiskt. Kommunalt. Och flera av Evas väninnor började i samma yrke. Statskamrens kalkyl hade nämligen förbättrats. Böterna hade höjts. Antalet bilar hade också höjts. Antalet tillåtna parkeringsplatser hade däremot sänkts. Ja, ett mycket smart grepp av statskamrens assistent på gatukontoret som på det här sättet kraftigt meriterat sig för avancemang i hierarkin. Hur fan ska man kunna märka, eller folk kunna märka, att vi har minskat antalet parkeringsrutor? Sa den unge Andersson på sitt moderna, öppna sätt. Jag tror det finns mer att hämta av den här sorten, tillade han med ett smart leende. Åren gick. Evas arbete hade blivit rutin. Eva hade själv blivit nästan 40 år. Rutinen hade bland annat inneburit att hon sett hur som en del bilburna medborgare inte riktigt förstod hur mycket de tjänar på hennes samhällstillvända arbete. En del var till och med osolidariska nog att skälla på henne. Men Eva hade nu lärt sig att hon faktiskt var en myndighetsperson och därigenom kunde ålägga de bilburna medborgarna att vara tysta och betala sina böter. Annars skulle det kunna bli ännu värre för dem. Någon jävla ordning måste det vara även på gator och torg. Som en av Evas mångårigt meriterade väninnor en gång hade sagt. Eva själv hade fått ett mer bestämt uttryck. Några av hennes väninnor som arbetade i den privata servicesektorn hade mycket svårt att förstå hennes attityder. De hade nämligen lärt sig att kunden alltid har rätt, och kunden i Evas fall, det skulle väl vara i så fall de som hade bilar som inte gick att parkera. Och sådana naiva påståenden fnös vid det här laget Eva. Ett sånt uttalande följer på sin egen orimlighet, sa hon. Formuleringen där hade hon lärt sig på en kvällskurs. De privata väninnorna märkte också att Eva hade blivit otrevligare, kortare i tonen mot dem. Ja, ibland säger hon så otrevlig att man skulle kunna tro att hon arbetar på posten på Dalagatan, sa en av väninnorna. Och alla skrattade lite vemodigt. Och när Eva var 18 år, då var hon vacker, glad, livlig. Hon var den svenska sommaren. Nu när Eva var 38 år skulle hon nog kunna se söt ut, men hon gjorde inte det.
Hon började allt med likna kvinnliga poliser i Warszawa eller kvinnliga hotellvakter i Moskva. Hon var inte längre Eva. Hon hade blivit ett med samhället. Hon bevakade samhällets intressen för medborgarnas bästa. Medborgare som inte alltid förstod det goda hon gjorde, men inte desto mindre för deras bästa. Eva hade inte blivit slankare av allt marscherande i stan. Hon hade blivit kraftigare på något sätt. Uniformen hade faktiskt vuxit in under huden på henne. Ingen kunde längre tänka sig henne utan uniform. Nej, inte hon själv heller. Under de 12 år hon arbetat som trafikvakt hade hon egenhändigt bidragit till storkommunens budget med inte mindre än 24 miljoner kronor. Jajamensan! 12 år, 200 dagar, 40 böter per dag, 250 kronor. Räkna, det kunde hon. Ingen hade egentligen tackat henne för det, utom statskamrern som vid personalfesterna hade utropat henne till årets trafikvakt. Men från medborgarna som tjänade på det här hörde hon ingenting. Det är världens lön. Men, än finns det mycket att göra. Och jag ska se till att det blir gjort, tänkte Eva och rätade på ryggen. Eva var faktiskt inte vacker längre. Hon hade ett förgrämt drag kring munnen och hon hade fått en besvärande ovana. Hon kunde knappt se en bil utan att armen i en Napoleon-gest gick till innerfickan efter blocket. Och med åren blev Eva allt mer impopulär, trots att hon arbetade bättre och bättre. Lapplisefacket hade dock stärkt sin ställning i och med att medlemsantalet nu var uppe i 25 000. Och man hade nyligen förhandlat sig till fria plastikoperationer för trafikvakter med över 10 år i tjänsten. Och reformen var ju mycket uppskattad i kåren. Efter väl förrättat värv skulle nu Eva och hennes kamrater borde kunna börja en ny tillvaro och få ett vackrare, mänskligare ansikte. Så kan kommunal nytta bli egen nytta, tänkte Eva, när hon med ett närmast sexuellt välbehag skrev en parkeringsanmälan på 500 kronor för en skinande ren Mercedes 600. Det kan han ha, den jävelen, tänkte hon. Där ser ni, det handlar inte om trafiksäkerhet. Det handlar om ännu en form av kommunal beskattning. Och det är inte bra för någon. Jag tycker man ska byta ut lapplisorna mot ordningspoliser. Jaga inte Svensson. Jaga skurkarna, om ni vågar. Apropå det, ja. Det finns faror till lands. Det finns faror till sjöss. Och det är nog ingenting att skoja om. Vatten är ett farligt gift. Tar ryssen in i Strängnäs stift. Det började egentligen med att Andersson såg den där ubåten. Andersson var fiskare, hade sett många båtar i sina dagar. Att det här var en ubåt i övervattensläge var inte tu tal om. Och rysk var den. Nu har jag kommit på något som verkligen ska sätta fart på försvaret, tänkte Andersson och styrde snabbt hem. Per telefon anmälde han vad som hänt. Därefter hände ingenting, utom att Andersson fick fylla i ett formulär och rita upp hur ubåten såg ut. Sen kom en utredare och ifrågasatte om Andersson visste hur en ubåt såg ut och om han var säker på att han inte sett i syne. För det är inte lätt att se klart på sjön.
sa utredaren som för dagen hade gjort sitt livs första båttur ut till skärgården. Andersson var en enkel man. Han blev förbannad och tyckte att det var lika bra att ta saken i egna händer. Efter att ha studerat sjökortet noga gillade han en fälla som han tyckte var ganska listig. Och efter en vecka fick Andersson napp. Nu jävlar, tänkte Andersson, mens han drog upp nätet med den svarta soldaten i. Här har vi en gubbe av kött och blod. Nu var det väl fan om du inte skulle tro mig. Andersson skulle just vinscha upp bytet i luften då det small. Kulorna visslar runt honom och han kastar sig ner. Samtidigt som han såg ett par soldater på ett skär intill avfyra sina vapen tänkte han med en svordom på hur han tappat vinschen med det feta bytet. Sen blev det tyst. Andersson var rädd. Men efter en stund tittade han upp. Vem fan kan skjuta på mig, tänkte han. Det var från skäret där borta och jag såg dem. Han kikade igen. Men nu kunde han inte se någonting, framförallt inga soldater. Med ett öga på skäret och ett annat mot vattnet drog han upp nätet igen. Men precis som han anade, fångsten var borta. Andersson berättade om sina dramatiska äventyr för kamraterna när han kom i land. Nej, nu tar du väl ändå i. Har du varit ute och krigat alldeles på egen hand? Hur många ryssar fick du? Har du en bild på dem blir du världsberömd. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Nej, han hade ingen bild. Mitt i all uppståndelsen hade han alldeles glömt att använda kameran. Ja, han brukar inte fotografera så mycket. Den här gången gjorde Andersson ingen formell anmälan om vad som skett. Han kunde riktigt se framför sig hur utredaren skulle avfärda hans berättelse och han skulle få namn om sig och vara en sån där som ser en massa saker. Och i Sverige tror man inte på såna. Man tror bara på det man själv sett. Och obehagligheter vill man bara inte tänka på. Andersson var rädd. Vad skulle han göra? Arne Bengtsson bodde i Södertälje. Hans sommarställe låg på Nämndölandet och där träffade han fiskare Andersson. En tystlåten men förtroendeingivande kar, tyckte Bengtsson. Andersson och Bengtsson blev ganska förtrogna. De tyckte ju bägge två om naturen, de tyckte om att fiska och de tyckte inte om en massa människor på en gång. Ja, det hände så mycket konstigt ska jag säga, sa Andersson en tidig morgon när Bengtsson följde med honom i hans båt. Så berättade han om fångsten han tappat i havet. Bengtsson tyckte att det lät otäckt, för han förstod att det inte var något påhitt. Bengtsson var kommunalanställd, precis som de flesta i Sverige. Han jobbade i Södertälje. När han kom tillbaka från semestern på Nämndö var det dags att sätta igång med det nya uppdraget benämnt civilförsvarskartläggning enligt länsstyrelsens mall. Och han samlade ihop en gräslig massa uppgifter om skyddsrum, utrymningsvägar, ledningscentraler, sårbara anläggningar, larmstyrkor och broar. Och han tänkte förstås att det här, det måste vara topphemligt material. Han tänkte också på Anderssons historia i somras. Det vore inte svårt att både åka ubåt och ströva omkring i Södertäljeområdet, tänkte han. Och vem såg egentligen till att ingen sprängde bron, bara för att ta ett exempel. Och Bengtsson, han blev så oroad att han bestämde sig för att tala med kommunalrådet. De upplysningar som finns i vår utredning är fullständigt livsfarliga om de kommer i händerna på sabotörer eller på fienden vid ett kuppförsök. Jag tror inte ens att det vore lämpligt att visa hela materialet för kommunalstyrelsen. Eller det här måste bli hemligstämplat på något sätt. Jag visste inte att du läste spionromaner, sa kommunalrådet. Det här är ingen jävla agentfilm. Det är kommunal planering enligt länsstyrelsens anvisningar.
fortsatte han irriterat. Ja, jo, visst, men alla adresser, namn och platser. Det är ju... Bengtsson blev avbruten. Hör du, Bengtsson, om det är farligt eller inte, då gör jag. Inom kommunfullmäktige och partigruppen finns det ingen, utom ett par jävla moderater, som gnällt om det här. Tror du länsstyrelsen skulle utfärda anvisningar som var farliga för rikets säkerhet? Nej, du. Det här rör sig på ett plan som du tydligen inte begriper. Och hemligstämpla. Vi lever i en demokrati. Vet du inte om det? För övrigt ska hela försvarsplanen MBLas. Vi kan inte lämna den framför nämnden förrän facket har godkänt den. Så mycket har du väl ändå lärt dig, va? Bengtsson förstod att han hade inte en chans. Här stod han mot kommunalrådet, partigruppen, kommunalfullmäktige och facket. Bengtsson var illa. Samtidigt som Bengtsson lidit sitt förnedrande nederlag mot kommunalrådet satt den ryske generalen Sergej Grymtov i sitt högkvarter på andra sidan Östersjön 25 minuters flygväg från Södertälje. Han hade många medaljer på sin stora bringa. Det hade varit fred så länge Grymtov varit militär. Han var nu 55 år gammal. Ja, fred och fred. Om det här är fred, då måste det vara ett satans skjutande när det är krig, sa Grymtov i vapenbröders lag. Alla hade skrattat, nickat förstående. Sergej Grymtov hade fått 10 av sina dekorationer vid direkta stridsinsatser. Sin första utmärkelse fick han i Korea, sen kom det på löpande band när han redat arbetande från kapitalistisk aggression i Östberlin, Prag och Budapest. Han hade guldstjärnor från Angola, Etiopien och till och med en liten muslimsk sak från Iran. En kuriositet som Grymtov var mycket, mycket, mycket stolt över. Mitt i alltihop satt ett stor kors för inmarschen i Afghanistan. Det var ju inte så fredligt så det störde, tänkte Grymtov för nöjd. Men nu hade han annat att göra. Hans uppdrag var att på sikt förflytta den operativa västfronten närmare de stora haven. Han föreläste då för sina medarbetare. Den svenska kusten passar oss perfekt. Vi känner den väl, nästan varenda tum. Komiska figurer, de där svenskarna. De förhandlar med oss om internationellt vatten mitt ute i Östersjön när de borde märka att vi lagt beslag på alla strategiska avsnitt av den svenska kusten. Vi behöver egentligen bara stiga upp ur havet så det är klart. Precis som Poseidon. Hette han inte så? Den där havsguden de har staty av i Göteborg. Grymtov var berest. Han hade jobbat 3 år i Göteborg, 2 år på ambassaden i Stockholm och 1,5 år som bilförsäljare i Luleå. Jävla idioter som försökte pruta med mig, tänkte han. Men han hade humor så han kunde inte låta bli att le. Tillbaka till verkligheten. Han fortsatte föreläsning. Vi måste kunna slå ut förbindelserna från Stockholm och söderut inom 5 minuter på given signal. Därför måste vi minera Södertäljebron och ha ett spetsnatsförband på Södertörn. Vi gör så här. 2 specialubåtar. Grymtov gav order om att borra in kraftig minering under brofästet på den stora bron i Södertälje, på alla broar i det området. För att få vara helt ostörda skulle man för säkerhets skull göra 2 avledningsmanövrar, en i Sundsvall och en i Karlskrona. Men gå inte på grund den här gången, sa Grymtov, som faktiskt hade humor, militär humor framför allt. Men om någon person observerar oss, frågade en löjtnant ivrigt. Operationen får inte avslöjas. Inte till något pris. Är det uppfattat? Sa Grymtov och så icke ut som om han hade så mycket humor. Angreppet
vars slutliga resultat icke märks förrän det faktum var framgångsrikt, gick helt enligt planerna, så när som på en liten incident. Lustigt nog passerade den sovjetiska ubåtsstyrkan inom en fjärdedels distansminut från Anderssons fiskbåt på Nämnde. I Södertälje gick Bengtsson ut på promenad. Han gick bort mot kanalen, nerför den branta slänten. Han ville med egna ögon se allt det där han hade utrett. Var det så farligt? Tänkte han rätt eller fantiserade han? Han närmade sig brofästet. Ja, det var ganska obekvämt att gå där nere, men nu skulle han i alla fall fram och titta. Något fångade hans uppmärksamhet. Det bubblade en bit ut i vattnet. Och Bengtsson inbillade sig att han såg någonting där ute. Men vad var det för konstigt med att det bubblade egentligen? Men så såg han mer. Nej, det är inte möjligt, tänkte han. Gick försiktigt närmare. Det var möjligt. Men det var också för sent. I ett järngrepp drogs Bengtsson ner i vattnet. Svart, kallt, hemskt. Bengtsson dog med sin hemlighet. Det var ju lätt att se att Bengtsson drunknat. Och eftersom man inte fann någon yttre anledning var slutsatsen självklar självmord. Tänkte man efter så stämde det. Han hade ju blivit ganska grubblande och tjatig på sistone. Och han hade ju börjat se fiender bakom varenda buske. Nej, inte visste jag att Bengtsson var en krigsromantiker av manodepressivt slag. Han som verkar så sund och sportig, sa kommunalrådet och la ihop akten om Bengtsson. Två sidor i ett A4-kuvert. Jaja, sa han och klappade på sin feta buk. Nu är det dags för lunch. Det är nästan så att man skulle kunna ta sig en liten jävel, sa han förnöjt. Utanför Nämnde satt Andersson i sin fiskebåt. Havet, det såg kallt och otäckt ut idag, tänkte han. Han frös. Han tänkte på Bengtsson. Det fanns i alla fall en som förstod. Ja, imorgon ringer jag till Södertälje, tänkte Andersson. Som i en saga. Detta kapitel tillägnas utrikesminister Pierre Schori. Ett råd till mången i regeringssalen. Man äger ej snille för det man är galen. Vad var det där? En barnslig saga, en lärvig fantastisk berättelse. Jag kan bara säga vad det var tänkt att vara. Ett sätt att få några människor att tänka om och inse att verkligheten runt omkring oss inte bara består av nygammalt i tv, hänt i veckan och fotbollsresultat. Låt mig påminna om följande. En rysk ubåt går på grund långt in i ett svenskt militärt skyddsområde nära hemliga anläggningar. Det kan gudskelov ingen förneka, men förklara. Inom några dagar är den svenska desinformationen igång. Det var en felnavigering. Inte skulle ryssarna med avsikt ge sig in i sådana vatten. De körde ju över vattensläge. De körde ju under vattensläge. Kunde ingenting. Den sovjetiska varianten förmedlas, förtydligas som väntat av skribenter med klara sovjetsympatier. Mindre väntat är väl, trots allt, Dagens Nyheters fabulösa ledare när Olof Alsén gång efter gång går ryssarnas ärenden och förklarar hur som storebror navigerade fel och hade fel på sina instrument. Grönköpingsmässigt, om det inte hade varit så oerhört allvarligt, kan ni tänka er argumentationen om en ny svensk regering efter en nätt liten kupp begär skydd från Sovjet. Kan ni tänka er
att det finns media att vidarebefordra den. Hundratals bevisade kränkningar av svensk territorium presenteras av ubåtskommissioner i ÖB-rapporter och så vidare och så vidare. Svenska regeringens främsta strävan är samtidigt att normalisera de ansträngda relationerna med Sovjetunionen. Svenska toppolitiker åker fram och tillbaka till Sovjet. Ubåtarna fortsätter att kränka våra vatten. Nu verkar det handla om retfull provokation av typen "Kom och ta mig om du kan. Du får ändå inte skjuta." Ubåtar hålls inlåsta i Hårsfjärden men släpps ut. "Tar sig ut", säger någon. Hur då? Svenska regeringen fortsätter att normalisera relationerna med den stora grannen i öst. Försvaret får extra bidrag för förbättring av ubåtsskyddet, som därmed inte längre skulle bli helt otillräckligt utan bara nästan helt otillräckligt. Försvarsminister Roine Carlsson utlåter sig nedlåtande om marinen och marinofficerare. Helt sagligt otroligt. Till och med från en man som är ovan vid att tala. Regeringens dementi och rensopningsattiralj hoppar fram och försöker skoja bort händelsen. Man lyckas. Några, tydligen djärva journalister, får in en och annan blänkare om TIR-förseglade långtradare från Östeuropa som far omkring på egendomliga platser i Sverige och uppenbarligen spionerar. Ingen, säger ingen, reaktion från regeringen. Efter över 5 års bevisad trafik av detta slag utreder tullstyrelsen nya färdföreskrifter för utländska transportfordon, eller hur de nu uttrycker det. Ryska attackplan följer provokativt ett SAS-plan in över Gotland. En norsk statssekreterare påläggskalv inom Arbeiderpartiet har visat sig vara sovjetspion. Tidigare har bundeskansler Brandt tvingats avgå sedan hans högra hand avslöjats vara sovjetspion. I Sverige får man knappt tala om spioner ens när man just har satt fast en av dem. Svenska Dagbladet påpekar hur polska tavelförsäljare kartlägger våra stridspiloters vanor, hemadresser med mera med mera. Svenska Dagbladet åtalas. Några år senare påpekar Carl Bildt att ÖB:s ubåtsrapport är mycket allvarlig och kräver förnyade överläggningar, starkare insatser med mera med mera. Carl Bildt attackeras av den så kallade rörelsen och diverse ledarskribenter i samma ledband. Utrikesminister Sten Andersson visar handlingskraft genom att säga att fan ska ta dem som kränker de gränser som han några veckor tidigare inte låtsade om att någon kränkte. Den intellektuella huvudredaktören Gunnar Fredriksson, Aftonbladet, hittar ett nytt grepp. Han bagatelliserar ubåtskränkningarna genom att tala om en hysteri liknande vissa tiders tefatshysteri. Det är inte särskilt svårt att förstå vad de ursprungliga budgetubåtarna skulle kallas idag av våra stora andar om inte ryssarna kört på grund i Karlskrona. Kolsuparteorin används flitigt när inget annat hjälper. Alla stormakter är lika jävliga. Det spelar ingen roll vem som gjort någonting den här gången. Nu är jag tillbaka till händelserna igen, som icke synes beröra Sverige. Olof Palme mördas på öppen gata. Den där på följande polisutredningen är en enda stor skandal. Krigsmaterialinspektören dör framför ett tunnelbanetåg. Ingen knuffade honom, fastställer en utredningskommission som arbetade 100 gånger snabbare än Palmeutredningen. Regeringen bidrar aktivt och med politisk skicklighet till diverse vapenaffärer. Vapen hamnar till allas förvåning hos de som använder vapen. Regeringen dementerar, spelar förorättad oskuld. Boforshärvan rullas upp. Ingen gör en officiell deklaration som når ut till folket om sambandet neutralitet, väpnad neutralitet, egen vapenindustri, vapenexport, kontroll av exportkund i nu nämnd ordning. Desinformationen tar fart igen. Nu hoppar plötsligen general Nils Sköld fram och talar om en NATO-ubåt som skadad drogs ut genom Öresund.
Kabinettssekreterare Pierre Schori och hans chef Sten Andersson gör för svensk utrikespolitik tydligen mycket viktiga besök i Kuba och Nicaragua. Sten Andersson konstaterar att Sverige i stort sett har samma uppfattning i internationella frågor som Fidel Castro. Statsminister Carlsson understryker på sin sida att Sverige och USA har olika åskådningar i många frågor, även om bla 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 bla. Svensk neutralitet får den hållbarhet andra länder, främst stormakter, tillmäter den, givetvis. Det handlar om vad Sverige de facto gör, hur vi uppträder, vad vi markerar, vad vi inte gör. Spionen Bergling har under tiden promenerat ut förbi sovande Säpo och en gäspande kriminalvårdsstyrelse. Han är på misskött permission hos sin uppdragsgivare som vi vet är Sovjetunionen. Bara slarv, slapphet eller en deal för att blidka ryssarna. Till och med den svenska allmänheten börjar undra. Händelsen föranleder att Sverige får sin första justitieminister utan belagda kunskaper i juridik. Hon drar in långtidspermissionerna för särskilt farliga förbrytare, vars fackförening omedelbart protesterar. Två särskilt farliga förbrytare begår inom ett par veckor nya våldsbrott på permission. Regeringen talar om det starka samhället och slår till mot de svagaste. På ett sätt stämmer det ju. Ett starkt så kallat samhälle, tjusigt ord för stat plus myndighet, skapar svaga medborgare som ska kontrolleras, styras och föreskrivas för sitt eget bästa. Svenskarna rycker på axlarna och ser på TV. Snart får de kanske en ny kanal som de kanske får behålla. Tänk så fint om man får det. Det starka samhället uppträder fegt mot sina starka fiender, storspioner, mördare, våldtäktsmän och Sovjetunionen i skön blandning. Man uppträder däremot nog så starkt mot den hygglige Svensson och mot vänliga nationer som aldrig skulle röra Sverige. Vi kräver minsann både det ena och det andra när vi rör oss i Sydamerika och Sydafrika. Samtidigt är vi det enda land utanför östblocket som ger hjälp till Kuba, Nicaragua och Vietnam. Men om Svensson deklarerar fel, oj, om det inte är feghet som vi säger från endast mot dem som aldrig gör oss någonting och som aldrig hotat oss, vad är det då? Av övertygelse? I så fall vilken? Maktfullkomlige L.O. Malm utför en makalös hets mot folkgrupp och talar hånfullt om hur felklädda valpar ska tas vid örat. Ansvarsfrie Folksam Malm försöker dölja en stor optionsskandal inom Folksam, till och med för sin egen styrelse. Han väljs om som ordförande och attackerar via pressen. Nu ska det förstås startas en smutskampanj mot mig. Kommunalrådet i Södertälje, S, publicerar försvarsplaner i form av en detaljerad utredning som skulle göra varje yrkesspion grön av avund. Han gör det enligt länsstyrelsens anvisningar och kan inte säga att han gjort fel. Skattebelastningen höjs. Den skatt som nu är höjd sedan den enligt löfte skulle sänkas ska nu sänkas igen, i varje fall under 55% av BNP. Men först ska vissa justeringar göras. Bland annat innebär det här att det ska bli dyrare att bo för den bofasta skärgårdsbefolkningen. Ska vi se till att fältet blir fritt för sovjetiska flottan? Om man nu ska nå ut över alla informationströsklar, åsiktsstilar, monopoluppfattningar, måste man nog säga så här: vad i helvete är nu det här? Men om det vore så där som du säger, då skulle ju någon annan säga ifrån, säger du. Då vill jag fråga, vad säga ifrån är? Jo, det är att säga något som en stor mängd personer får höra, att nå ut med sitt budskap till folk utan medföljande förklenande omdömen. Vilka får göra det? Sen vill jag fråga vilka som vågar, vill, säga ifrån. Den store koncernchefen som ska på resa med handelsministern, tala ekonomi med finansministern, äta middag på UD nästa vecka.
Journalisten som går på presskonferens och skriver ner det som sägs till honom. Partiledare som ängsligt bevakar sina popularitetssiffror och som minns hur det gick för Adelsson när han var okonventionell och uppriktig. Ja, jo, Gösta Bohman kanske. Men honom kan man ju alltid skämta bort med att fan har gått och blivit religiös eller något liknande. Och så några udda individer som lätt kan avfärdas med att de inte vet vad de talar om. Att de har en misstänkt bakgrund och att de borde hålla käften i största allmänhet. Under tiden pågår det mycket i Sverige som ingen vill stå för om och när det kommer fram. Som i en saga. Nu är det dags att syna de stora och märkliga djur som styr allting i dammen. Elefanter i en ankdamm. Det passar inte. Men det passar Ernst Hugo. Kom loss, broder. Elefanterna. En berättelse om elefanter. Detta kapitel tillägnas Stig Malm från LO, Folksam och SAP. Elefanten kom och badade en kväll. Elefanten verkar stor och snäll. Elefantens röst är blid och säll. Elefanten dödar med en smäll. En dag kom elefanterna. Ankorna hade bett dem komma, sa elefanterna. De klafsade ner i vattnet och vräkte sig runt. Först kom mastodonten som ville vara med och bestämma. Allting i ankornas liv skulle mastodonten bestyra. Han hade nämligen tappat kontakten med verkligheten och med sitt eget ursprung och visste egentligen inte varför han fanns till. Som liten hade han egentligen försvarat de små ankorna mot övergrepp från stora elefanter. Nu var han själv en stor elefant. Mastodonten var inte bara bra på att kräva och lägga sig i. Han hade också lärt sig konsten att förlöjliga och förfölja ankor, men det gjorde ingenting, för det som gällde för alla andra gällde inte för mastodonten. En elefant som var väldigt lik mastodonten plumsade i en bit bort. Han var mindre, ovan och avundsjuk, därför bråkade han. Han bråkade för att de andra elefanterna skulle ge honom mer plats och för att han skulle få bestämma över alla ankor med svarta fötter. Ingen tyckte egentligen om honom, nej. Han hade tydligen bytt namn då och då. Just nu kallades han sig för Lillstig. Men se där borta. Där kom en elefant med resning. Han visste att han i verkligheten betydde mest av dem alla. Han gjorde nämligen nytta. Och ville att alla andra också skulle göra nytta. Här fanns det resurser. Här fanns det hjärna. Här fanns det idéer. Stolt tutade han ut sitt budskap. Fastän många elefanter menade att han skulle vara tyst. Han skulle arbeta, inte tycka, sa de. Men det brydde han sig inte om. Ja, det där låter ju vettigt, hördes han kunna säga innan de fick lära sig att det var inte alls vettigt. Det var egoistiskt. Elefanten som för ögonblicket hette Olof hade till och med en ideologi som började med lönsamhet, effektivitet och slutade med fria ankor i fritt företag. Miljontals ankor arbetade i Olofs system. Det var det enda system som fungerade trots att alla i dammen var mycket systematiska. Med trött plask som gav stora svallvågor kom den gamla elefanten Birger i vattnet. Han representerade alla ankor som var så gamla att de inte fick arbeta. Ankorna hade gärna velat arbeta, men det fick de icke. Det hade elefanterna bestämt åt dem för ankornas bästa. Det konstiga med gamle Birger var att han bara vek
växte och växte. En annan konstig sak var att han hade bestämt att alla blir socialister när de blir äldre. Birger försökte se check oberoende ut, men den gröda grimman satt hårt runt huvud och snabel. Alla visste att Birger var dompterad, men man visste också att han fortsatte att växa. Då måste han ju ha plats i dammen. Ja, men hur kan han tala för oss? Han talar ju aldrig med oss, tänkte många gamla ankor innan de dog. Den märkligaste elefanten var nog den feta hyran, som ansåg sig representera alla de som bodde någonstans. Han hade själv kommit på att han skulle bestämma vad det skulle kosta för alla att bo. Det har jag beslutat i demokratisk ordning, sa han. Vem som bett om det? Ja, det var en felaktigt ställd fråga. Ty om alla som inte dricker har sin elefant, vore det väl märkligt om det som bor någonstans inte hade en. Man behövde ju inte tala så mycket om saken, eftersom de andra elefanterna tyckte att det var bra så här. Ni kan ju inte bo i ett politiskt tomrum, förkunnade hyran för ankdammens invånare. Så kom den största elefanten. Han hade växtverk överallt. Alla visste vem han var. Han kallades helt enkelt elefanten. Han hade börjat tappa minnet, men kunde alla knep. Ett läckert exempel var politik genom begravning i tv. Ja, även begravningar kan köras i repris, sa partiets strateg. Elefanten tyckte det var onödigt med de andra elefanterna, men tills vidare fick det gå. Det riktiga måste vara som i den stora dammen österut. Bara en elefant, det kan man kalla organisation. Nå, ja, det gick ju rätt bra så här också. De andra elefanterna gjorde ju ungefär som elefanten ville. En massa prat hit och dit förstås, och lite fördröjningar då och då. Men slutet gått, allting gått, det var den stora elefanten säker på. Och hittills hade han haft rätt. Så hoppade de små elefanterna i. Det var 3 stycken. Sammanlagt ville de bli lika stora som den stora elefanten, fast på ett annat sätt. En gång hade de varit det. Då hade de fått bestämma, då hade minsann ingen märkt någon skillnad. Nu tänkte de övertyga ankorna om att de var bäst och borde få bli chefer i dammen igen. För första gången hade de till och med kommit överens om en sak, och det var att ankorna så småningom kanske skulle kunna få behålla sina egna ungar. Det borde väl ankorna tycka om, tänkte de där 3 elefanterna och krokade snabel. De hade glömt att elefanten, den gamle Birger, mastodonten och några till inte alls tyckte att ankorna skulle få behålla sina egna ungar. Det var nämligen osolidariskt mot dammen. Det var ett påstående som inte behövde förklaras, eftersom det upprepades så många gånger. Nu var det fullt i dammen, fullt av elefant. Åh, vilken syn! Elefanterna trumpetade, sprutade vatten på varann. Ankorna, de sa ingenting. Men det behövdes ju inte heller. Elefanterna talade för ankorna, och det elefanterna sa kunde ankorna se, höra och läsa. Det fanns nämligen radio, tv, tidningar i den fina ankdammen, och överallt kunde man höra och läsa samma sak. Alla berättade vad elefanterna tyckte. Alla hade samma nyheter, så nu var det sant. Elefanterna, ja, de tyckte det var en härlig, bra ankdamm, och demokratisk dessutom, eftersom elefanterna talade med varann. Åren gick. Men vad sa ankorna? Ankorna låg, pressade upp mot strandruggarna. De var tysta, de var döda. Men solidariska, vilket gladde elefanterna. Vem fan bryr sig om ankor? Det var ju ankdammen vi ville åt, sa en elefant. Ja, man får inte vara dum,
sa en annan elefant. Det finns de som säger sig tala för alla andra, men som i själva verket inte talar för någon, utom för sig själva. Facket kryper in. Den starkes dumhet. Detta kapitel tillägnas Sigvard Marjasin. Att få vara dum med tolkningsföreträde. Ja, det är grejer det. De stora elefanterna dansar. Den på en gång mest otroliga och mest tragiska varianten får vi då och då se i fackföreningarnas strid mot varann och mot hela folket. Inom den skyddade offentliga sektorn. Är jag icke med i facket i offentliga sektorn, är jag blåst. Är jag med i facket kan jag strejka mot mig själv. Först betalar jag skatt till kommunen, sen använder kommunen pengarna och betalar lön till mig. Sen strejkar jag mot kommunen som inte betalar lön till mig. Då lockoutar kommunen mig med mina skattepengar. Jag förstår ingenting, men det gör ingenting. För jag är ansluten till facket och facket verkar för mig. Och fackpampa behöver inte förstå någonting. Det gör dessutom rätt att ha fel eftersom de är tillsatta i demokratisk ordning. Vilket betyder att de utsätts av 25 medlemmar på ett årsmöte. Samma sak hände i 3-4 år utan någon tyckte det var konstigt. Då kom Expressen på att det här drabbar ju tredje man. Och att alla människor är tredje man när de ska åka buss. Fackordförandena som kan läsa sa att deras strejk mot tredje man inte var avsedd av skada tredje man. Och skulle tredje man bli skadad var det deras motståndares fel som inte gjorde som de sa och som också avlönades av tredje man, precis som fackordförandena. Detta orimliga spel fortsätter och tycks bli värre för vart år som går. Så går det givetvis om ingen säger ifrån. Så går det så länge dumheten får härska. Dumheten är stark. Den starkes dumhet är systematisk och ihärdig. Hur dum får en fackförening vara? Hur dumt får ett myndighetsuttalande vara? Hur dum får en politisk motivering vara? Svar: hur dum som helst.